Hej, det här är nyheter från VK. Till våren drar ombyggnationen av Vasaplan i Umeå igång och i sommar väntas området vara en enda stor byggarbetsplats. Ombyggnationen drabbar ett flertal aktörer, bland annat Teaterkaféet som har en av Umeås mest populära uteserveringar sommartid. Arbetena på Vasaplan innebär att krogen inte kommer att kunna ha sin uteservering öppen och ledningen har därför valt att stänga krogen helt från slutet på juni och fram till en bit in i september. Vi vet ju att sommartid är TC en populär uteservering och är sommartid så vill ju folk gärna hellre sitta ute än vara inne och äta. Det innebär att vi tror inte att det är lönt att ha öppet TC överhuvudtaget då vi inte kan ha uteserveringen öppen. Ettorna på Lindblommans skola i Röbäck använder varken papper eller pennor när de nu lär sig skriva och läsa. De skriver istället på datorer. Genom att datorerna läser upp det eleverna skriver så får de höra hur det de skrivit låter. På så sätt är tanken att eleverna ska lära sig läsa och skriva i ett. Att skriva för hand börjar eleverna med först i årskurs 2. Mer om det i inslaget. Vad är... Just nu pågår övningarna för fullt inför rockmusikalen Jesus Christ Superstar som har premiär i slutet av mars i Lycksele. Musikalen sätts upp genom ett stort samarbete mellan Estetiska programmet, Svenska kyrkan och Musikskolan i Lycksele. Något som också innebär en stor bredd bland deltagarna som är mellan 16 och 75 år. Häng med på repetition i inslaget. På vk.se hittar du mer om det jag tagit upp i VK 100 här idag. Ha det bra, vi ses!